Jag jobbar som samordnare här på Karlskrona familjecentral. Det är en samverkansmodell mellan region och kommun. Och den riktar sig mot blivande föräldrar och föräldrar med barn 0-6 år. Här har vi 5 verksamheter samlade. Vi har öppna förskolan, barnmorskemottagning, vi har barnhälsovård, social rådgivning och förebyggande tandvård. Ja, det unika är ju att vi kan hjälpas åt professioner emellan. När det egna uppdraget tar slut så stämmer man av och hakar i med någon annan. Vi kan hjälpa familjer vidare till öppna förskolan, de som inte har hittat dit tidigare till exempel. Och vi kan göra gemensamma hembesök och vi kan hålla föräldragrupper och sånt tillsammans. Det känns fantastiskt. Vi är många som har jobbat för det här i flera år. Så att det känns väldigt, väldigt roligt att vi har lyckats få till den här modellen.